allihopa, i den här videon så ska jag spela All of Me av John Legend. Och jag kommer att använda de 3 ackorden som ni har lärt er på gitarr i föregående videos. Vi har E-moll, vi har C-dur och G-dur. Och sen så kommer det vara några fler ackord också som vi kommer lära oss i kommande videos. Men nu kör vi! What would I do without your smart mouth drawing me in and you kicking me out? You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Så ni hade en liten blandning där av olika strumming patterns. Att spela på ettan i varje takt till exempel, så det blir 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så hade vi ett annat strumming pattern som är lite svårare, och det är ner, ner, upp, upp, ner, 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 upp, ner, ner, upp, upp, ner, ner, ner. Och så hade vi lite picking i slutet där också. Och då kan man freestyla lite granna. Jag brukar använda tummen, pekfingret och långfingret. Så har vi ackordet här. Och sen spelar vi kanske så här. I'll give you all of you. Och det tar en liten stund innan man får igång motoriken i fingrarna, men testa lite olika varianter på det här. Till exempel. Hoppas att ni har lärt er någonting, och skriv gärna i kommentarerna om ni vill önska en låt. Ha det så bra. Hej då!